Ja, jag var alltså på väg från skjutfältet i Älvdalen mot Särna där uppsamlingsplatsen är, där brandmän, försvarsmakt, polis och andra frivilliga är samlade. Det är ungefär en 6 mil emellan, och däremellan så såg jag 2 stridsflyg. De hördes också och de syntes flyga snabbt över skogen. Det har pratats om 2 eller flera stridsflyg som kan komma att hjälpa till i släckningen av branden i Älvdalens kommun. Vi kommer få veta mer klockan 2 på en presskonferens som ni kan följa direkt här i Expressen TV. Problemet som du nämnde är ju den odetonerade ammunitionen som ligger runt omkring Älvdalens och i Älvdalens skjutfält. Det här har gjort att risken för att den ammunitionen ska detonera har gjort att vattenbombarhelikopterna har fått flyga minst 800 meter nära branden, helst längre upp i luften än så, för att vara säkra på att inte bli träffade av en eventuell sprängning på grund av branden när den då når ammunitionen. Men för att kanske få en bättre chans att släcka branden i Älvdalens kommun så kan ju tanken vara att detonera de här ammunitionen som finns vid skjutfältet. Och det är de stridsflygen som kommer aktuella, som jag alltså såg då för en liten stund sedan här i Älvdalen.